Ja, i tisdags förra veckan så hade vi alltså en debatt om aktiv dödshjälp tillsammans med Per Evert från Clapham-institutet och Stellan Welin från Rätten till en värdig död. Det gick av stapeln 19.00 på Meet Place i Mitthuset och var riktigt välbesökt. 160-170 personer dök upp. Mycket livlig debatt, väldigt många bra tittarfrågor också. Alltså jag tror universitetet är en naturlig plats att ha den här typen av arrangemang där man har spjutspetsar och extremt kunniga debattörer som får mötas på en scen med en moderator. Det är en öppen inställning till debatten. Vi vill inte ha konflikter och skrik och bråk. Vi vill ha saklig debatt. Vi vill ha starka åsikter, men vi vill också ha respekt. Så att jag tror att det kan vara verkligen rätt ställe att dra igång någonting sånt här i Umeå. Folkuniversitetet och framförallt Umeå studentkår är ju drivande i att starta igång en serie med föreläsningar och debatter om utmanande ämnen. Och vi håller fortfarande på att hitta ett bra namn, men vi kommer att samla allting i någon sorts paraplyorganisation där vi siktar på att arrangera ett par liknande sådana här events per termin. Jag tror alla som hade med arrangemanget att göra var väldigt nöjda, så att det är ju roligt.